Ja, Hampus Widell, 4-3, en svängig och stökig match. Vad säger du? Vad sa du? Ja, vad säger du om matchen? Vi ligger under med 2-0 i paus och vi vet om att det blir tufft då. Sen så tycker jag att vi reser oss någorlunda och sen så blir det billiga mål och vi lyckas inte resa oss hela vägen och det är surt. Vad säger du om de straffarna som ni får emot er? Ja, jag har inte sett dem, men de känns jävligt billiga. Vilken tycker du är mest tveksam? Nej, första straffen vet jag inte vart den kommer ifrån, utan han ser väl någonting som han ser och då tar han ett beslut. Sen andra straffen så är jag långt ifrån, så jag ska inte uttala mig för mycket, men det känns jävligt pissigt. Hur mycket påverkar det matchen att ni får den första straffen emot er? Det är klart att det påverkar mycket. Ett tidigt mål för dem och vi blir lite skakiga, men det är jävligt pissigt nu. Du och Joel Nilsson hamnar i en liten brottningsmatch här på slutet. Vad är det som händer? Nej, det är heta känslor och det betyder mycket, och det betyder mycket för mig som älskar Djurgården, och det lämnar vi på planen. Vad var ni var irriterade på då? Nej, det lämnar vi på planen. Hur går ni vidare efter den här derbyförlusten? Det är såklart tungt som ni... Nej, vi har en ny match nu på nästa söndag och sen så är det till derby som väntar, så att det gäller att studsa tillbaka så snabbt som möjligt.